Okej. Okay. Ja, jag ska vara real alltså. Natten när vi sov. Åh, vilken fin morgon. Jag har saknat The Forest, Max. Vi är äntligen tillbaks i skogen. Yeah. Jag saknat alltså, den där, jag vet att eftersom vi sov alldeles nu så sa jag kan ha vaknat mitt under natten och slagit sönder hela huset i en fit of rage. Va? Nej! Din fina lilla hundkoja du byggde. Åh, oh, du har installerat en toalett. Det är ingen hundkoja, men sure. Du har toalett här. Det finns en sten ifall man behöver torka sig med den. Det är bra. Ja, yeah, alltså där är bara en toapapper i princip. Ja. Yeah. Och Kelvin är här. Men, hallå, yeah. Kelvin. Har du sovit gott? Bra. Han nickar hela tiden, så det, jag yeah. antar att det betyder ja. Right. Jag ser att du är ready for action med ditt spjut. Du pekar i mitt ansikte när du pratar med mig. Alltså att jobba på McDonald's är ett tufft arbete. Det där är vad man förbereder nuggets med. Ja, yeah, alltså nuggets är egentligen gjort av dig, Halvar. Vad fan är det där? Såg du det där? Huh? Jag tyckte jag såg något. Jag såg det en sekund och försvann det. Vänta, är det en... Wow! Huh? Ser du det? Men där kommer, yeah, jag ser något där nere. Yeah. Är det där en person? Men Kelvin är ju där, va? Det där är inte Kelvin. Vem är det där? Nej. Du går närmare. Det här är fan scary. Bara ser en liten så här plupp, en liten person på en öde ö. Och det ser inte ut som en kannibal heller. Det är typ någon med en ryggsäck. Ja, yeah, den... den håller på... Det är typ en badvakt eller någonting. Ja, yeah, det är... what the fuck? Det är som en beach boy här borta. En beach boy? Det är som när folk såg Herobrine i Minecraft. Ja. Yeah. En annan stil. Det här är så jävla mycket worse. Det här är way worse. Kolla, den squattar till och med. Ja. Yeah. Hallå? Vem är denna främmande man? Nej, Halvar. Det här är inte Kelvin. Det där är ju Melvin. Melvin? Oh my god. Det finns andra på den här ön. Vad fan är det här? Han blöder fan i öronen. Det där är basically du, Melvin. Ja, det här är original Melvin, fast det här är Kelvin. Vad är original Melvin? Det är jag som... En new character. Ja, fast nej, vi har känt Kelvin väldigt mycket längre än vad vi har känt dig, Melvin. Jag är ledsen och hate to break it to you, men alltså, nej. Eller hur, Halvar? Ja. Yeah. Vad fan, jag trodde, jag såg, är det där ert hus där uppe? Ja, tyvärr. Han är pappa. Okej, okay, jag trodde det var kannibaler. Han kollar på när vi sover. Yeah. Ja, fortsätt peka spjutet i hans face. Det är så Max pratar med folk, han pekar alltid spjut i folks face när han pratar. Jag lovar, jag har inte kollat på er när ni sover. Vad fan är det här? Hur snott min uppfinning? Vadå din uppfinning? Det var jag som uppfann elden! Jag uppfann det här precis idag! Vad fan pratar du om? Det är jag som är uppfinnare av elden. Du, okay, jag kollade där borta och jag kollade där. Åh, fett! En smokestack! De har byggt en fabrik. Jag vill ha en sån. Och så byggde jag det här. Det är som fucking Thomas Edison och jag som Nikola Tesla. Fan. Ja. Snor alla mina uppfinningar. Vem är Prometheus som stal elden? Vem är det? Är det spjutman eller yxman? Fan, lyssna upp. Jag känner inte Bear Grylls, men Bear Grylls eller känner Kelvin mig. Som gick igenom elden, antagligen. Känner Bear Grylls dig? Ja. Yeah. Han tog allt från dig. Jag lärde han allt han kan. Så Bear Grylls gjorde också en Thomas Edison? Är det du säger? Ja, alltså det är typ samma person, men i alla fall. Jag lärde mig allt jag kan till den mannen. Och inklusive my sugar piss, som det var i tysk öl. Det var jag som lärde mig det. Fast det lärde ju du dig från mig egentligen. Ja, jo, men ja. Och jag lärde mig det från min farbror i och för sig. Men alltså kan Kelvin sluta gå i elden? Jag blir rädd. Well, men han är som Sephiroth. Här är en bild på honom. Okay. Vad tycker ni om mitt hus förresten? Jag byggde det nyss. Kolla, man kan gå in i det. Okej, okay, man kan inte gå in i det. Halva den här inte ens en drive-through. Men ni fattar. Ja, yeah, alltså, det här må vara ett gulligt litet hus, Melvin, men let's show them how the pros do it. Yeah. Ska vi visa Melvin? Fan, jag skulle inte ha slagit sönder vårt hus. Nej, du skulle inte ha slagit sönder väggen på det. Eller, jag menar, det är fett bra, Melvin.
Okej, okay, alltså... Nej, vad fan gör han? Han brinner ihjäl! Han gick ju genom elden typ 70 gånger och nu brinner du. Alltså. Well, delayed onset muscle soreness. Well, anyways, back to business. Ja, men jag sa åt honom att samla ved så han håller sig ut trubbel. För han kan uppenbarligen inte stå när en eld utan att dö. Ja, vi må ha känt Kelvin längst, men han är inte not the brightest guy, alltså fucking hell. Kolla hans finger, ingen sane person springer för det. Åh, oh, jävlar! Han är skitad, jag bara... Vart fan är min ben? Jag gjorde... Ja. Vart är mitt piss? Jag är törstig! Fan är min piss, mat och lön någonstans! Där har vi det, på kullen. Jävlar, vad snyggt det var! Ignorera alla så här, hängande kroppar i träden. Alltså det är inte vi som har... Det är inte vår dekor. Wait a minute. Okej, det här var... Jag trodde det var mycket större. Jag trodde det här var jättelångt bort. Det här var ju jättelitet. Ja, alltså... Fan. Så... Hur kommer man in då? De bästa konstverken beundras från distans. Okej. Man kan inte riktigt komma in i det här. Du måste bara veta... Ja, precis. Okej, okay, det finns en... Ja, vänta, man kan bara gå rakt igenom dörren. Okej. Okay. Yeah. Well, the thing is... Vi hade tänkt jag kan sätta upp sönder huset. Nej, nej, det gjorde vi inte. Fan, men vi måste se sanningen, alltså. Vi kan inte ljuga. Okej, okay, fine. Melvin... Jag hör vad ni säger. Den här mannen är galen. Det är sanningen. Vilken av? Den där, som jag pekar på just nu. Utan... Fan, säger du? Jag kan inte... Oh! Oh my god! Well, jag behöver göra nuggets på någonting. Oh my god, det blir så mycket blod! Jag har okay. En sliver of health. Me too. Men det är lugnt. Jag fixar det. I'll make it up to you. Vänta, jag fixar biffen. Det bara ser ut som att du knyter Kelvins skor. Vi måste bygga en eld. Vi måste laga mat i halvar. Okay. Jag vet det perfekt. Guys, jag har blåbär. Som the inventor of the fire. I mean, check this out. The inventor of the fire. Boom! Okay. Magi! Vänta, jag... Nu är det så här, jag harvestade lite kött tidigare i morse. Oh my god! Så... Nej, vad gör du? Det var perfectly fine som det var! Så, Det där ser så... Det här gör vi nuggets på då. Well, jag har mina taste, jag kommer äta den här rå. Nej, du ska inte äta den där rå! Oh my god! Du slår honom i huvudet med honom! Nej, du skänkte! Jesus Christ, Max! Max, han chillade bara vid elden, du behövde inte göra det här. Han har redan brunnit upp. Jag behövde göra nuggets på honom. Men nej, vi har redan kött. Vad håller han på med? Han är Jesus, han kan flyga. What? han höll på att bli raptured där, jag vet inte vad... Det är bara att äta det här när du känner för det. Okej, jag gör det nu då. Innan vi gick med i privatmilisen och innan Max kraschade helikoptern så var Max designerad överlevnadsexpert. Det var inte jag. Jo, det var du. Men min point är, du som överlevnadsexpert vet hur man överlever i marken. Ja, yeah, alltså jag lärde ju Halvor hur man gör en pinne. En från scratch. Ja, yeah, från scratch. Jag lärde Halvor hur man gör det här. Oh my god. Nu blev det där huvudet mer kul. Vänta. Oh my god! Jag hittar läsk! Vi går till Smokestack. Jag vill veta vem har också tagit patent på eld. Alltså, ja, det är intressant. Det är så jävla pissed off. Vi har papper för det. Oh god, jag ser en man där borta. Jag vill inte hälsa på han. Det är worst fear. Ekorre! Ja, men... Well, de har fått så många spjut i huvuden av dem nu, vid det här laget, så... Jag förstår. Nej, det är inte ett spjut. Jag gjorde en torch. Fuck. Jag vet inte om man gör ett spjut. Jävla skit också. Well, whatever. You're learning, halvbar. Guys, jag jagade efter en ekorre och hittade en man istället. Åh oh, fan, chicken nuggets, min favorit. Fan också. Vad fan gör du? Han gjorde... Han ska bli nuggets, okej? Okay? Okej. Okay. Vad är det där? Jag ser den där borta. Det är någon struktur där. Har vi hittat civilisation? Yes! Vi är räddade, Max! Det finns civilisation här, jag vill ha en Big Mac! Vad fan, det är mitt lik! Du kommer inte ta mitt lik! Rädda mig!
Rädda mig, men... Nej, det är som... Oh. Hallå? Är du... Du är inte McDonalds! Oh, what the fuck? Fuck! Det är någon jävla låtsas älg. Vad fan är det här? Aj. Oh my god. Hur många fucking människor har han ätit här? Kolla på marken, det är bara pure genocide. Ja, kolla, han har till och med byggt sina tält av folk. Vilket samhälle vi lever i, alltså. Jag tänkte att du var tvungen att släppa liket. Fuck you! Fuck! Ditt jävla bastard! Jaha, oh. Så nu vet vi vad... Det där är säkert alla smokestacks, är bara såna här små... camps. Jag hittade en space blanket, jag kan cosplaya Chuck Magoo! Alltså. Ja. Då som kan en... du också se till så att vi får vårt patent. Ja. Yeah. Alltså, vi dödade ju alla som snodde min uppfinning nu. Eller om min delägarskapsuppfinning. Du gjorde en sån här Green Goblin och tog hem på dem som hade vångat. Ja, yeah, jag gjorde en vengeance. Vänta, de har en plate full med kött här, men de har också typ så snabbnudlar. Alltså, desto mer jag kollar på det, desto mer jag börjar fundera på, är det här min bakgård? Vad är det? Huh? Är det där en helikopter? Det låter ju som det. Vad var det där för ljud? Helikopter! Hör ni? Hallå? Det är en helikopter! What? Vi är räddade! Vänta, vi måste följa efter den! Vänta, den stannar ju! Den stannar ju! What the fuck? Den kommer för rescuen! Ja, vi är räddade! Okej, okay, hoppas det inte är någon som Max som kör den där. Nej! Va? Nej, vad gör den? Den flyger iväg! What? We fucking doomed. Vad är det för jävla Hunger Games skit? De bara tittar på oss fast de inte räddar oss. Ja. Yeah. Well, jag ser på min Spy Kids mobil att... Spy Kids mobil! Det är en rosa marker ditåt. Ser du det? Yeah. Ja, jag har också en Spy Kids mobil. Ja, vi fick min alla det. Om en later edition än vad din är. Om du kollar på den ditåt. Melvin har en helt annan! Vad fan är det där för något? Är det där en iPhone 3? Nej, det här är en iPhone 4. Det där är en jävla Nokia! Vad fan är det där? Han bara, alltså, kolla på den här fucking losen. Han har en jävla utdaterad stenålderns telefon. Vad fan? Måste vi verkligen hänga med den här snubben? Det är pinsamt, okej? Okay? Ja, yeah, det är ganska uncool. Ah! Hej! Du ska inte kunna höra sånt där. Fan! I filmer så kan man inte höra om man håller upp handen vid munnen. Stenålderns snubben tog mig. Det ser ut som att du ska göra en sån här modern konfrontation. Du kommer hem fram och bara, ja hallå, jag ser att du säljer mycket knark. Det låter som att du har en megafon i munnen, varför? Nej, bara, vet du vad det låter som? Det låter som att han ska börja säga, hej och välkommen till Mix Megapol. Och börja det nummer. Åh, oh, vänta, jag ska jag kollar, jag har också modern mobil, jag är precis med er. Åh, du är inte uncool. Åh, du är ganska... Jag vet inte vad ni känner, men jag känner att den här skogen känns ominous. Kolla på träden, de är jättehöga. Ja. Jag samlar på mig massa bär för att... Yes. Jag ser någonting på min marker, hold on. Va? Det är en markör. What? Den fucking excavator, what the hell? Vad fan? Stora maskiner! Dig dog. What? Så de bara lagt den här. Vad är för skrik? What? Kolla vad jag gör! What? Det är lugnt, jag har körkort. Oh my god. Den, jag tror att Max tog den enda viable och stack. Ha, fucking losers. Kelvin, min kompis, hoppa in för fan. Så kör vi iväg. Ja, hur fan styr man den här jävla saken? By the way, jag ljög. Jag har inte alls körkort den här saken. Fuck you! Aj! Mac! Fuck det här! Stanna bilen, Mac! Mac, i lagens namn! Fuck!
Max! Jag gör dansrörkort! Max! Och det är ju det som är markern. Det är den där blinkande saken är ju Max jävla bil. Att det faktiskt finns en bil i det här spelet, vad i helvete. Fucking bullshit, varför är det så svårt att köra bil i dagens samhälle? Aj, aj! Max, stäng av radion! Varför det? Jag Max! Okej. Okay. Kan inte jag åka med? Hallå, jag är ledsen, men vi har ingen... Du vet... Jo, jag kan sitta här bak. Okej, okay, jag sitter bak på den. Sassa. Han sitter alltid bak. Åh, oh, yes. Okej. Okay. Ja, oh, men nu fan hade du att köra sånt här? Men vad fan, alltså du får ju fan köra förbi träden. Okej, okay, så... Vänta, vägen, vi går på vägen. Så, vart är vi ska? Ja, vi ska ju till en grotta. Ja, ah, just det. Vänta, vi är ju fan i en camp nu, Max, stanna. Ja, vi borde fan inte gå till den där snubben. Vänta. Holy fuck. Vi borde sticka. Den snubben vill ha... Är ni... Fuck, tryck! Nej! Kör på dem! Hoppa! Hoppade vi benen av han? Hur är man hoppar hoppa ut den här? Hoppa ut! Vi kapade benen! Kapa benen! Fuck! Kör över dem! Oh my god! Ingen av dem har ben. Vi är dödsmaskiner. Jag hittade en snubbe som är fan mer sofistikerad klädd än vad du är. Vem är det? Ja, jag såg det. Han, ah, det är Kelvin. Han har riktiga byxt. What the fuck, Kelvin? Den här snubben kanske joinade ganska... Guys, jag ser fucking Kelvin stå och käka tarma nu någon. Ja, men det är normalt för Kelvin. Ja, okej, okay, det är sant. Jag har gjort så mycket värre. 4 coins. Det ska jag köpa en bil för. Det är en golden också. Oh, yeah! Oh my god. Han sparkade upp benet när han sprang. Så hur kör man det här? Jag vill testa. Åh, den har till och med en karta i fram. Ja. Yeah. Vänta. Oh. Hoppa ut. Åh, oh, jäklar. Det här är fucked up alltså. Vad gör du? Det här var fucked up alltså. Hon har inga ben eller armar kvar! Det första är ju... Vänta, rådjur! Vad håller du på med? Hörrni, rådjur! Jag ska fan köra på det. Nej, men vänta! Oh my god! Nej! Kom hit, Bambi! Jag ska fan göra... Du ska bli roadkill! Här borta! Aj! Jag kommer få concussion. Jag tänkte att vi skulle smyga på dem. Vart fan är Bambi? Melvin. Jag kan inte se Bambi. Alltså jag vet att det är kill or be killed på den här ön. Men vi har det här har gått för långt. Där är Bambi. Det ligger strimlade armar och ben överallt. Jag ser Bambi. Vänta. Döda inte Bambi! Nej! Hon kom undan. Vad fan? Jag körde in den i stjärten. Men det blev bara blodig, jag måste... Jag tänker så här, han var. Vänta, jag ska bara döda Bambi lite. Va? Bambi! Vart är du, oh Bambi? Oh my god, kolla där framme! Oh. En älg! En älg? Ännu bättre. Vänta. Så. Vart då? Vänta, du kan inte köra på en älg med den där, du kommer gå sönder. Jag ser inte älgen. Och där är den. Oh my god. Älgskrälle. Kom igen. Oh my god. Den byggdes inte ens. Han sket fullständigt i det. Jävlar vad stor han är. Bakom er! Nej, Gollum, bort från min bil. Bakom? Oh, Gollum. Gollum älskar bilar. Han är en sån här petrolhead. Det här var en fucking Ferrari.
nu vill jag sitta i framsätet. Det är min tur att sitta i fram. Eller inte. Okej, okay, men jag vet vad vi... Jag har en plan för vår nästa... vad heter det? Business expenditure. Okej, okay, men hoppa in. Han är inte död. Nu är han död, jag körde över han. Vi hämtar upp Halvar på parkeringen, yeah. Här. På Icas parkering. Och fan är Halvar? Han är på... Okay, han är på, yeah, han är vi ser ju massa business employees har tagit liv av sig. I alla fall. Kan inte jag sitta fram? Nej, Halvar. Okay, då. Vi ska till... vårt business meeting i Kilafors. Jag måste kolla vår map lite fort här. Okej, det är dit vi ska. Yes. Okej, okay, hoppa in. Hur... Jag fick en energy drink ad. Vi måste köra hem, det börjar bli mörkt. Ja. Sådär. Och så ska vi upp hit. Vi tar en liten shortcut. Det är lugnt, jag har kört på de här vägarna förut. Har du? Fick då? Vi kraschade här med en helikopter, Max. Yeah. Jo, men det var det jag menade. Ja, okej. Jag såg just att hur den här är så kraftfull så den tar sönder hela stockar när vi åker igenom dem. Yeah. Sist jag körde helikopter, då hade jag en liknande experience. Vi kraschade på den här med en helikopter och vi var på stranden precis som du, Melvin. Vi kraschade, yeah, på stranden, vi tog oss ur helikoptern. Det var hemskt. Han var satt och spelade Flash Games på flyget. Det var en man som slog oss också. Typ han som var, yeah, han hade typ en sån här party outfit. Enemy camp. Ja, yeah, vi skiter i dem. Det... De märkte inte. De slog mig. De såg oss. Va? Hur fan slog de dig? Vi körde 200 km i timmen. Max, du har fastnat i veckan. Det är lugnt, kolla. Max, de är på väg! Det är någon som flashar oss med boobs mitt i mörkret. Ja, alltså, det här är en nude beach vi har fastnat. Abandon ship. Max! Max! Nej, jag vill Max, ska Max, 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 men bilen då? Halvar! Halvar! Jag tänker slå upp tält här. Det är nude beach? Ja, yeah, vi ska slå upp tält i nude beach. Precis. Vänta, jag hör folk som skriker. Oh my god, kolla bort skriker. Staffel med Max, han kan vägen. Max, oh my god, kolla bakom oss. Kolla bort skriker. Staffel med Max, han kan vägen. Max, oh my god, kolla bakom oss. Kolla bort skriker. Staffel med Max, han kan vägen. Max, oh my god, kolla bakom oss. Kolla bort skriker. Staffel med Max, han kan vägen. Vänta, Melvin. Det blev en freeze frame för mig, så din voice spelades upp och samma voice line over and over typ 15 gånger när jag höll på att säga. Gud. Så det var bara, kolla bakom oss, kolla bakom oss, typ. Sorry. Halvar, nu går det att lägga dig, okej? Om man jämför med hur det var förra gången. Jag har ett vagt minne, jag får lite déjà vu av det här, men det var... Från vad jag kommer ihåg så jag får full on liksom flashbacks, alltså trauma flashbacks. Right, vi startar väl videon när vi var avslutad. Det var väl i McDonalds hus. Hang on, vi måste testa så vi funkar först. Just det. Nej, varför gör jag en grotta för? Just det, den spanaren där man sist savade, tror jag. Oh my god. Nej, jag hör fotsteg. Nej. Jag har bara en testinspelning right now, jag gör det. Precis, vi måste ha en testinspelning test, först. Test. Varför gör jag en grotta för? Okej, mitt ljud funkar. Jag är officially... It's on. Ah! Jag är i McDonalds huset och... Yeah, jag kommer till er. Men jag är så långt bort från er. Okay, ja, men det är lugnt. Det blir mer immersive på det sättet. Jag tar mig ut ur gråtan. Gråt eller gråt. Och det är mörkt. Jag måste dra ner min... Okej, nu är jag extra gamer. Jag drog just för mitt fönster. Ah! Holy fuck! Vem är det här? Det här är inte Max. Jag försökte hitta skydd och så såg jag dig. Max! Max! Oh! Oh my god! Thank god! Ja, men du byggde ju en jätteful hundkoja för att vi... Ja, vi kan kolla på det här. Men jag vet inte vad... Jag är caveman! Oj! Spring inte igen! Jag ska gå... Oj! Nej, lumpen! Du kan inte... Fucking Halvar! Och så slår du mig! Det är lyxkost just nu, vi måste gå och lägga... Nu är jag vuxen här och jag bestämmer att vi går och lägger oss, okej? Okej, fair enough. Hjälp mig! Vi kommer aldrig gå. Vilka är det här? Vi får plats. Hjälp! Det kommer någon! Åh, det flög! Åh, what the fuck? Vilka är det där? Vad fan är det här för start? Hur börjar det här? Aj!
Aj! Aj! Vi blir ambushed av ett helt gäng pirater. Jag lägger pannlampan i vårt tält så vi kan se. Max har lite technical difficulties nu, verkar det som. Kelvin tar en såhär, en näp bredvid en brinnande kropp. Nej! Nej, stå inte i elden, Halvor! Nej! Halvor, du... Get sticks. Varför... Malware bites, lägg av. Varför ler du för? Usch! Fy fan, vad vår trappa! Är den här? Den borde vara här. Den din stairway to heaven. Vad fan ska det här vara till för? For no reason. Jag vet inte, men det ser ju cool ut. Ska vi... Den har gått sönder. Va? Vem är sjuk nog att göra det här? Vem skulle göra något sånt här? Vem skulle någonsin tänka sig att slå sönder en sån här fin trappa? Ja, yeah, alltså det är sjukt. Vem skulle någonsin göra det? Det här är fucked up. Det här är liksom såhär... Alltså jag fattar inte varför man någonsin skulle slå sönder det. Ja, yeah, alltså det här är så, alltså det här är insane. Det här är ett crime of art. Alltså det är liksom ett monument av överlevnad. Det är ett bevis på att människans hopp finns kvar i den här naturen. Att man kan tämja naturen. Det är som ett allegoriskt monument som det är typ lika ikoniskt monument som Taj Mahal. Alltså tänk. Precis. Tänk er Berlinmuren. Tänk det här är sönder den alltså. Det är så illa. Vad fan snackar du? Vad fan, det var ju bästa jag kunde komma på. Sen insåg jag att det faktiskt hände. Vad fan? Yeah, vem skulle vara dum nog att ta sönder Berlinmuren? It could be worse om man jämför med hur det var förra gången. Det är Berlinmuren. Oh my god. Hallå? Hej. Det börjar alla ovänka. Vänta, jag håller på. Fuck. Hej, hjälp. Det börjar alla ovänka. Jag tror det var jag som laggade. Spelet blev Minecraft i en sekund. Jag vet ett place där hon kommer ha rave ikväll. Eller vad fan det heter? Rave? Ja, du vet såhär, ett sick jävla party i alla fall. I en typ av Bannon House. Vad fan, hur vet du det? Du hittade... Det, du stod, hittade jävla... det stod på Facebook Marketplace. Okej. Okay. Facebook Marketplace. Ja, yeah, de sålde ett announcement. Här. Du har ingen internet. Jag kunde wifi passwordet, okej? Du sköt om den här moderna mobilen och du make fun of mig för att inte jag har den moderna mobilen. Men du menar att du själv inte ens har 5G på den. Du har inte ens en mobilabonnemang. Jag gick inte så la mig igår kväll. Jag bara stannade uppe och kollade på mobilen och kollade på Reddit hela natten. Ja. Yeah. Jag vet inte, jag ser att det är massa folk som går på det här när jag kollar. Ja, yeah, jag skiter om. Det var pedestrians, okej? Okay? Den där rosa markern är bredvid oss. Vad är det för någonting? Ja, vi är nära markern, det är sant. Men ja, folk är bara pedestrians. Du vet, sådana som man kör över med bilen. Ja. Kapa benen! 200 km till mig. Du ska bli road again! Är det här som markern? Nej, eller... Vad, hallå? Åh, oh, aj! Jag lever. Vad ser du, Halvar? Jag letar efter någonting. Wow! Var det där? Vänta, låt oss hitta en säker väg ner först. Ett 1000 IQ. Vad fan? Jag har 500 000 IQ. Jag dog. Jag ser det. What the fuck? Hey! Hörrni! Halvar, vad fan? Du har ju startat rave utan oss! Hörrni, kolla det! Nej, jag dog! Fuck, nej, men vad fan? Hallå? Vem är du? Holy shit! What? Oh. Vänta, dog han? Alla dog just när jag kom. Åh nej, de har överlevt här hela tiden. Ta med radion. Han har en yxa i sig. Modern axe. Är det vin? De hade öl här! Vi hade på riktigt kunnat haft ett riktigt rave. Oh my fucking god, och vi missade. De dog på raven. Solpanel. Det var ett rave som var så bra att de dog. Och vi missade! Radion? Nej. Yeah. Var är du, Halvar? Det är hur jag sover varje natt. Oh fuck.
Jag håller på att törsta ihjäl, så att jag min instinkt var att dricka ur det här vattnet, så såg jag hur jävla övergött det var, så jag tror jag skippar det. Jag har ju fan öl, så jag kan ju dricka det istället. Jag har solpanel och tre bilbatterier. Nej, det är inte ett öl, det är vodka. Kolla, 5 sekunder. Här är bra vatten att dricka dock. Fucking fine. Jag kan inte suga sönder den. Nej, för att min eld är odödlig. Det är så, den vet alltså, att jag skapar inte... den. Nej, men Halva, drick inte från det här vattnet. Halva! Men vänta, Melvin, kommer du ihåg när jag Halvar, var på ser vatten? Halva, ser du inte att det är ett lik i vattnet? Ja, men jag dricker han. Jag dricker hans fina body. Alltså, jävla vampyr-cosplayer. Jag tänker nog joina Halva här och gör det igen. Så många döda soldater. Det där är typ alla som vi kraschade med där. De är alla dead. De hade ett rave utan oss. Så jävla pissed off att vi missar skiten, men vi får göra vårt egna rave sen. Ännu mer proof att det här är värsta jobbet. Ja. Yeah. Vi fick inte ens komma på fucking företagsfesten. Den här snubben hängde på repet jag hade sönder där uppe. Find team B. Kan du stänga av ditt hellyse? Jag blir blandad. Hur gör man det? Är det L? Så. Ja. Vart var du igår? Ah! Ja, oh, vänta, man kan parry i det här spelet. Det är Dark Souls 2. Det här är Dark Souls av att vara ute i naturen. Ja. Hittar du en skugg? Car included. Okej, vad ser jag på min mobil? Oh shit, det är en grotta här framme. Nej, jag är rädd för grottor, Max. Det är min fobi. Vi har ett möte. En av mina många fobier är att gå ner i grottor. Med dig. Vi kan inte bara skippa företagsmöten. Vadå företagsmöte? Det är en fucking cave. Alltså jag vet att chefens kontor är lite läskigt, men vi kan inte bara liksom skita i våra responsibilities här. Max har blivit helt delusional. Han tror att han ska till en business meeting hos chefen när vi egentligen ska in i en hemsk grotta. Vi ska egentligen in i en grotta och skita ner oss. Det är vad som egentligen kommer hända. Han är delirious. Hur fan talar alltså, ni ser ju skyskrapan här. Vi står ju på den nu. God. Oh my god. What the fuck? Ja, det här var... Alltså, de där står i kö. De har ju bokat tid med chefen, men... Strangbella! Vänta, du håller i... Aj! Du håller i yxan, fast du håller i slingshotten, så du håller i båda just nu. Vad är det som händer just nu där? Ja, yeah. Vänta, va? Du multitaskar som du, fan. Du håller akimbo. Ah! Okej. Okay. Oh god. Ja, precis. Okej, okay, men då så. Då går vi in! Oh god. Oh fuck. Oh nej guys, vi kan inte vara här. Chefen har låst. Du är fortfarande delirious, Max. Det är ingen chef. Va? Det finns ingen företag. Hur ska vi fixa Max hjärna? Vi måste ha... Är någon av oss en kirurg? Alltså, jag tror vi måste dra till projektchefen först innan vi drar till the big boss. Oh! Jaha, okej. Okay. Ska man ha typ en zipline här egentligen? Så vi får återkomma hit sen. Ja, yeah. Vi får dra till våran section chief. Men, Max! Det finns ingen section chief. Vad menar du? Det här är kontoret, eller? På en skala från dålig till bra grotta skulle jag nog ändå säga att det där var ganska bra, för ingenting dåligt hände där inne. Och jag ska stå vid de här männen och gå och pissa, så jag kommer snart. Jag tycker vi ska... Vi har ett jobb att göra. Du, jag säger så här, att jag har aldrig sett snyggare armband på en snubbe tidigare. Tack. Varför så? Du började typ grinna, som att du flinade mot mig. Skitfall. Ja, men det var för att jag hånade. Oh, wow, okej, okay, tack. Hej, hur mår du? Oh my god, du har fortfarande inte slutat blöda. Han har fortfarande inte slutat blöda och han lever fortfarande. Kolla på honom. Ja, yeah, och Halvars fel är det. Well, Melvin. Ja? Jag har något så här vagt minne av en Stairway to Heaven. Jag vet inte varför jag har det, men... Jag har ett vakt minne av ett fett coolt hus.
Den här ligger ner. Oh, den ska inte vara här. Hur plockar man upp saker man har lagt? Man håller in C. Oh. Och det kan jag, för att jag är en survival expert som Bear Grylls, för jag lärde honom allt. Right. Jag är en pro builder by default. Ja, du är en pro builder, du tar bort allt jag får. Är det en ny Stairway to Heaven här? Ja. Mm. Det här är ungefär ett lika ikoniskt verk som Berlinmuren. Ja. Yeah. Jo, jag känner det också. Ja, klar vad ballt det blev ändå. Det där är typ en giljotin. Abstrakt verk. Okej, okay, guys, vad är det som händer? Oh, jävlar, vad du... Fuck. Hör ni mig? Skrämde skiten nu. Alltså, den volymen på den här walkie-talkien är som en megafon. Jag börjar gå mot... Mot vad? Mot vad? Dit vi ska. Han har alltid med där business meeting han vill komma till. Ja, jag fick ett samtal av chefen precis. Det är inte sant! Vi måste ge... Kelvin måste ge brain surgery på det. Alltså, Kelvin jobbar också för chefen. Ja, det är värre än vad jag trodde. Okej, okay, alltså, möt mig... På, i fikarummet klockan 10. Okej, okay, men jag jobbar inte för chefen. Jag jobbar inte med er. What are you talking about? Jag var anställd i 10 år. Max, okej, okay, vänta. Ja, jo, klart slut. Yes. Hur tar man ner den här jävla... Vilken knapp trycker? T. Okej. Okej, Halvar. Han har officiellt blivit skogstokig. Ja. Okej. Du playade det är det, med... Det är det som händer när man är ute i skogen för länge, man blir skogstokig. Ja. Okej. Jag säger så här, vi hjälper honom, men vi får spela med ett tag. Men han spelar är... med bara. Varför håller du i båda yxorna samtidigt? Vad? Du spelar inte in, så vi kommer aldrig se det. Jag kommer aldrig få veta. Det är lugnt. Vänta. Du får ta en skärmbild så jag visar videon sen. Du har hållit i den här lilla yxan hur länge som helst. Du höll i den där när du använde... Du höll i den där när du använde slingshoten också. Du sa double wieldar allt. Jag kan hugga ner ett stort träd och ett litet träd samtidigt. Samtidigt? Oh my god, det ska ni... vi måste berätta det för Max, han kommer att flippa ut. Jag är ju Einstein, jag har uppfunnit den här nya yxan. Ja, yeah. Kom Kelvin. Följ med. Oh shit, en galen. Kelvin, snälla. Follow me. Vänta. Halvar? Halvar? Han är inte blodig också, för Max har slagit i facet. Max skyllde allting på dig. Han vill inte ens titta på oss längre. Ja, yeah, alltså han blev så jäkla traumatiserad när Halva slängde stockar i huvudet på honom. Eller det var en sten. Ja, såklart. Max är jättelångt bort. Oh, vänta, kvinna. Max är väldigt långt bort. Och vi ignorerar han på walkie-talking just nu. Oh my god, du högg av huvudet på den. Jag menar, faran är inte över. I am the danger. Okay, I am the danger. Jag är den som hugger av huvudet. Jag är den som knackar och hugger av. Oh fuck, de kommer. De blev arga för att jag huggade. Okej, vi skiter det här. Spring. Walter Wright, han knackar inte på dörren längre. Han hugger ner den med en yxa. Här är Walter! Jag vill se. What the fuck? Han är så lång. Han är vid en cave. Jag tror han väntar på oss vid den. Jag pratar. Är det där han tror att chefens kontor är? Aj! Det där var inte meningen. Hur... Vänta, jag ska öppna lite loot här. Wow. Nej, Kelvin! Fuck. Jag bara råkar slå ner alla. Alltså, jag har pengar. Jag har också pengar. Jag har såhär coins. Jag har coins och såhär dollar bills wrapped i gummiband. Jag har på riktigt typ såhär... Oh. Man kan göra en sticky bomb. 300 000 dollar i kontant just nu. Vi måste börja röra på oss, Max är otålig. Storsjön! En sjö. Guys, jag ska ta ett launch break. Så jag återkommer, men jag väntar i fikarummet. Ni kan göra lite vad ni vill medans. Okej, uppfattat. Vi kollar på en sjö medans.
Det är ankor. Vänta, vänta, jag fick en perfekt idé. Halvar, gå inte ner till ankorna. Vart är min slangbella? Okej. Okay. Åh, är det så man gör ett spjut? Jag lärde mig just hur man gör ett spjut. Hur man gör ett spjut? Ja, yeah, jag lärde mig det nyss. Jaha. I och för sig, jag har faktiskt aldrig heller gjort ett eget spjut. Jag bara plockade det som Max kastade. Ja. Yeah. Vi har förlitat oss på kunskapen om en ren och skär galning alldeles för länge. Vi måste... Total skogstok. Mr. Aziz.